Det går ju inte att sammanfatta fortsättning på de här 20 åren på 10 minuter, men jag har då valt lite olika reflektioner att göra. Om vi minns vad syfte och mål var från början, så har det faktiskt förändrats. Från att vi skulle ge patienten ett bra omhändertagande, att vi skulle ha ett nationellt register, så har vi nu istället siktat in oss direkt på det som patienten är intresserad av, alltså en radikalt bättre hälsa. Och förstås fortsatt säker vård för patienterna som behandlas hos oss. Och de målen som vi har idag, det är ju dels det här som vi pratat om flera gånger, att ha ett beslutsstöd för patienter och vårdgivare direkt vid mötena i vården för läkare, sjuksköterskor och nu så småningom också sjukgymnaster, arbetsterapeuter och så. Och att patienterna ska kunna få ett stöd dessemellan besöken via internet. Och det här som Maria pratade om också, erbjuda personal och chefer att förbättra vården och uppföljning över tid och jämföra. Och inte minst det vi pratade om sist idag nu, att vi ska kunna bidra till forskning från registret. Så att vi har utvecklat syfte och mål under åren här och flyttat oss från det som de flesta pratar om, att ha en så bra vård som möjligt. Det handlar om att ha en så bra hälsa som möjligt, och det är faktiskt det som står i hälso- och sjukvårdslagens portalparagraf. Och då undrar man, vad är det som har drivit fram det här? Vi har flera gånger varit inne lite grann på det. Det som hände på 80-talet där var att man började kombinera de här, som Anna berättade, jättekonstiga medicinerna som bara reumatologer använder. Vi började ge flera stycken på en och samma gång till patienterna. Och sen börjar vi dessutom ge dem så fort vi ställer diagnosen. Du har nog RA, här ska du börja med de här medicinerna. Och sen så kommer vi då lyckligen in i biologiska behandlingar. Och sen som vi hört av Nils, så är det ytterligare många på väg där den här utvecklingen kan accelerera. Och det ser jag som nästan de största drivkrafterna, att vi har haft nya möjligheter att erbjuda våra patienter behandlingar. Och det vi har sett också är ju då halverad sjukdomsbörda. Man tittar på den här grafen som Jörgen Lysholm uppfann för Faluns del. Och tittar man på registret då, den röda här, så har vi gått ner i genomsnitt 12 till närmare 5 i CRP på 10 år. Och vissa enheter har ju då fått en lika stabil på sin lilla population resultat som hela nationen, och dessutom bättre. Så det är ju så här man kan använda återkopplingen. Sen har vi också fått nya krav på vården från de här friskare patienterna. Det är som vi hörde från Karlskrona, att många patienter kan ju gå hos sjuksköterskorna när de är i remission. Man kan inte skicka ut dem till primärvården om de har liksom tre olika antireumatiska, såna här konstiga mediciner. Och vill man se det här, så har vi de här filmerna som vi har visat förut. Hur kan man illustrera hur det här fungerar när man jobbar tillsammans med patienterna? Och då blir det ju också så att vi har insett att de här nygamla interventionerna, man ska inte röka, man ska röra på sig. Och det är ju en ren immunterapi, vet vi idag. Det påverkar immunsystemet, de här faktorerna. Och det är det som vi börjar nu prata om. Hur ska vi få in detta nu på olika sätt i vården? Hur kan vi följa upp det? Och sen så ser vi också det som jag berört några gånger, Lars har nämnt det här med skräddarsydda interventioner. Hur hittar vi precis rätt patient för precis rätt läkemedel? Och då behöver vi kunna överföra biomarkörer och gener som nu framförallt ligger i de stora forskningsdatabaserna, där man kan hantera ett blodprov på en patient som genererar 300 000 data på ett bräde. Och tar man om det liksom en månad senare, får man 300 000 svar igen. Så att det är inte något helt annat än den vanliga labblistan vi brukar titta på. Hur hanterar vi det? Och där har jag ett Vinnova-projekt som Lars är med och Sofia är med och Reumatikförbundet är med, där vi visar hur man faktiskt kan ropa från vården på data direkt från forskningen och få ner det som är relevant. Och det är ju en del i den strategi som vi har för att möta det som nu verkligen kommer som drivkrafter. Patienternas egna registreringar. Ni vet, alla ute på nätet med Facebook och Twitter och så lägger upp personliga data, men även data om sin egen sjukdom, som Patients Like Me. De har vuxit 50% i USA, från 130 till 200 000 i senare delen av förra året. Så patienter är väldigt intresserade av att lagra data, och de är inte alls kopplade till vården. Men det är en enorm mängd data som samlas där ute. Och samtidigt så växer de här biologiska data som jag nämnde explosionsartat. Tänk om man skulle ta en sån här prov på patienten och se vilka gener de använder just nu. Och så sätter man i ett biologiskt läkemedel, så ser man vilka gener som är det här exomet då en månad senare.
Så att vi behöver kunna möta även den utmaningen framöver här. Det blir en ny drivkraft att kunna behandla patienten väldigt riktat. Sen har vi det här med patientmedverkan där vi har lanserat det här med patientens egen registrering som egentligen bara var till för att vi skulle ta bort pappersblanketten. Patienten matade i det, sen behövde man sitta som doktor och räkna ut hack och titta på vad skala och mäta, så fick man siffror och sen kunde man börja liksom skriva i sin egen blankett. Och nu gjorde ju patienten allt det här och det blev helt plötsligt en ingång för patienten att vara med, att se sina egna data, att kunna relatera till utfallet i sjukdomen. Det här vi pratade om, att få egna utskrifter och så. Och sen har vi infört den här principen som jag lånade från USA, faktiskt från Dartmouth College, som de kallar för feed forward, det vill säga att patienten matar in det här före besöket. För då när man sitter vid besöket och har med alla data, och det är då man gör förbättringen. Sen när det är färdigt, man har tittat, hjälpte det här läkemedlet eller inte, hur matchar vi det? De här 22% som Maria hade som var fortfarande högaktiva, man ser dem direkt vid besöket. Och så ändrar man behandlingen, nästa gång mår de förhoppningsvis bättre. Så vi driver förbättringsarbetet innan vi ens skickar data till registret. Sen kan vi ta det ett varv till och jämföra kliniker med varandra eller över tid, den här CRP-kurvan till exempel. Och det är ju helt avgörande då att patienten är med i detta. Och vi har haft en patient i registerkansliet och i styrgruppen i många år. Jag har nu ett uppdrag från regeringen att se om vi kan låta patienterna använda de här i sin egen PER. Där kan man ju titta som patient på sina data, om man då inte bara de finns bara hos sjukvården, så hos oss som de får titta på. De kan faktiskt lägga ner det här nya personliga hälsokontot, Hälsa för mig, som kommer under det här året. Där patienten också kan ropa på sina journaler, de kan ropa på alla sina vaccinationer och ha en smart app som skapar ett gult kort. De kan skriva ut och gå till vaccinationscentralen och säga, nu ska jag åka till Kenya, vad behöver jag för vaccinationer? Det här är vad jag har i alla mina journaler i hela landet. Och vi rör oss ifrån det här begreppet patientmedverkan. De ska ju medverka till oss eller i vården, till det som man nu diskuterar istället, collective empowerment. Hur kan vi alla samlas kring att förbättra vården och resultaten för patienten? Som ju den som driver systemet. Och där ser vi att det är oerhört många intressenter som är med i det här. Patienter, anhöriga, vårdens professioner, kliniska forskare, men även vårdens ledare och vårdproducenter bygger mycket på det här som Johan berättade om med öppna jämförelser och så vidare. Myndigheter som Nils berättade om är ju väldigt beroende och har stor nytta av det vi gör i SRQ och även i näringslivet när vi samarbetar med läkemedelsföretagen där de uppfyller sina skyldigheter att säkra användningen av sina produkter. Men det finns ju en asymmetri i det här. Det är bara patienten och vården som bidrar med data. Alla de andra är konsumenter av analyser av de här data. Och det är därför det är så viktigt att hela tiden hålla patientintegritet och att vi själva på klinikerna äger våra data först. Och sen att vi, som Johan säger, man ska inte skicka data bara rakt till Socialstyrelsen och tro att de förstår det vi förstår. Så att det är viktigt att hur man samverkar kring hela registret. Sen har vi ju då lärande och utveckling. Vi hade ju då, när styrgruppen hade lämnat sitt, så var ju det här som Anna skrev en rapport till styrgruppen, det storslagna Åke Wibergsymposiet på Foresta på Lidingö, där vi bjöd in folk från många delar av världen då, USA, Ted Pinkus var där från Holland, andra, för att vi skulle lära oss, vad gjorde de som hade lärt sig så mycket av sina register? Och sen har vi fortsatt det med att lära oss genom att vi har faktiskt forskat på registret som fenomen i sig. Så det finns ett antal artiklar nu kring detta, hur vi arbetar med detta, hur det fungerar som ett beslutsstödsystem, hur det fungerar för man utvecklar komplexa system och hur man hanterar som ett kunskapshanteringssystem. Och nu har det här vänt, så att nu har de i Dartmouth som vi knyckte den här feed-forward-metoden ifrån, de har då inspirerat Robert Wood Johnson Foundation för första gången någonsin ge pengar utanför USA. De är en väldigt stor finansiär i USA just i förbättringsarbete och forskning på det i vården, ungefär som VR här i Sverige. Och där har då jag fått ett planeringsanslag för att tillsammans med Dartmouth se om vi kan introducera the SRQ approach i USA. Och där är ACR med sina 5000 reumatologer intresserade nu av att se, för de bygger upp ett register, men det vi har, det är ju den här
beslutsstödet eller den väldigt smarta inmatningsblanketten som man faktiskt använder sig av data innan man skickar dem till registret. Så att vi får se vad som blir av detta. Vi ska lämna rapport i slutet på april. Och om det inte blir något annat än pannkaka av detta så åtminstone en väldigt bra analys av vad SRQ är som vi själva kan lära oss av. Och vi kommer få många amerikanska exempel på liknande. De som är absolut duktigaste i USA i Cincinnati, de har motsvarande för inom pediatriken. Cystisk fibros till exempel, inflammatorisk tarmsjukdom. Och det har varit insatser av så väldigt många under åren. Och vi har verkligen tagit så många steg som har beskrivits här från det som Anna beskrev med de magra knotiga benen till var vi är idag. Och det har varit svårt att beskriva hur vi egentligen har jobbat här, men som tur så har jag haft forskare inom företagsekonomi som kan studera såna här saker, hur man bygger komplexa system. Och det visar sig att det som vi har gjort när vi tittar på det är att när det händer någonting så bestämmer vi oss, okej, ska vi använda oss av det här nu? Som till exempel när biologiska läkemedlen kom och Lars gick runt och frågade vem som kunde ge pengar till det tänkta Artis och var vi landade. Då tog vi ett tag i det och sen så fick vi liksom använda de resurser vi hade. Vi fick ju inte några pengar egentligen, några stora pengar för det, utan vi omstrukturerade våra befintliga resurser, gjorde någonting på ett nytt sätt. Den här enkla pappersblanketten som är protokollet du berättade om, skickade in. Och sen kom vi ett nytt läge och därifrån så jobbade vi vidare och sen skapade vi det större och större. Och det här är beskrivet i den här artikeln som Anna Isén och jag har skrivit som handlar om hur man förändrar inifrån. Alltså vi hade ju inte någon plan i styrgruppen. Vi hade visioner som du sa, men vi hade ingen plan som vi skulle implementera och budgetera och någon var chef och så. Jag har liksom aldrig varit chef. Jag har haft roll som inspiratör alla dessa år. Och det är, om man vill sätta sig in i detta på ett tungt vetenskapligt sätt så kan man läsa den artikel. Men nu har jag ju tagit ett annat steg som jag nämnt några gånger. Det är som chef för Kvalitetscentrum Stockholm-Gotland. Och det senaste som vi har där är att jag har inspirerat regeringen att använda en del av pengarna, de här 450 miljoner på kroniska sjukdomar, till ett skyltfönster för vården. Därför att det finns det här sakerna som vi berättar om. Det finns i Gävle, sprids i Karlskrona. Det här är bara vår specialitet. Det finns på många andra ställen också. Och Sverige har ju väldigt bra resultat i vården. Men vägen dit är ofta som det klagas på i tidningarna. Och det finns många nya sätt för detta. Så att vi har då blivit inbjudna att göra ett förslag till regeringen och Vinnova och Stockholms läns landsting. Där vi kan visa upp de här sakerna. Där kommer naturligtvis reumatologin att få sin berättigade plats. Hur patienten medverkar i sin egen vård, där vården utgår från kunskap och uppföljning av hälsa, som redan Anna berättade om vi pratade om för 20 år sedan, och där vården förhindrar sjukdom till och med. Och det här är lite intro till nästa presentation där Sofia ska prata om framtiden. Och är det någon som vill se så har jag en sån här liten broschyr med mig.